Prinsessan Madeleine av Sverige, skönhet, intelligens och medkänsla. I det vackra kungariket Sverige lyser en begåvad, graciös och medkännande kunglig person, prinsessan Madeleine. Som yngsta dotter till kung Carl den 16 Gustav och drottning Silvia är prinsessan Madeleine inte bara känd för sin strålande skönhet utan också för sin skarpa intelligens, eleganta stil och generösa hjärta. Hennes liv och karriär är ett bevis på den perfekta kombinationen av plikterna som kunglig medlem och önskan att bidra till samhället, särskilt till barn. En barndom och utbildningsresa. Prinsessan Madeleine föddes den 10 juni 1982 på Drottningholms slott i Stockholm, Sverige. Hon är den yngsta av kung Carl den 16 Gustavs och drottning Silvias tre barn och står på sjunde plats i den svenska tronföljden. Ända från barndomen uppfostrades prinsessan Madeleine den första en miljö som värdesatte familj, ansvar och kärlek till alla människor. Med en törst efter kunskap och en passion för konst fullföljde prinsessan Madeleine sin utbildning med stort allvar. Efter att ha tagit studenten från Enskilda gymnasiet i Stockholm 2001 studerade hon kurser i konst, konsthistoria och historia vid Stockholms universitet. År 2006 tog prinsessan Madeleine examen med en filosofie kandidatexamen, vilket visar hennes djupa intresse och förståelse för dessa ämnen. Prinsessan Madeleine nöjde sig inte med detta utan fortsatte att bredda sin kunskap genom att studera kurser i barnpsykologi och ungdomspsykologi vid Stockholms universitet. Detta visar hennes omtanke och ansvar för barns utveckling och välbefinnande, något som senare skulle bli fokus för hennes välgörenhetsarbete och sociala engagemang. 2. Äktenskap och familj. 2013 markerade en viktig milstolpe i prinsessan Madeleines liv när hon gifte sig med Christopher Neal, en brittisk-amerikansk affärsman. Bröllopet ägde rum den 8 juni i Storkyrkan i Stockholms slott i en högtidlig och romantisk ceremoni. Detta var inte bara en lycklig dag för prinsessan Madeleine utan också en glädje för kungafamiljen och det svenska folket. Prinsessan Madeleines och Christopher och Neals äktenskap har välsignats med kärlek och lycka. Paret välkomnade tre små änglar, prinsessan Leonore, född 2014, prins Nicolas, född 2015, och prinsessan Adrienne, född 2018. Barnens närvaro har inte bara gett glädje och fullkomlighet till prinsessan Madeleines familj utan också stärkt banden mellan generationerna i den svenska kungafamiljen. Trots att de bodde i USA under en tid, lockade kärleken och plikten till Sverige alltid prinsessan Madeleine att återvända till hemlandet. År 2018 flyttade hon och hennes familj tillbaka till Sverige och fortsatte att ägna sig åt kungliga uppdrag och sociala projekt. 3. Offentlig verksamhet och välgörenhet. Som medlem av kungafamiljen är prinsessan Madeleine djupt medveten om sitt ansvar och sina skyldigheter gentemot landet och det svenska folket. Hon deltar aktivt i offentliga uppdrag och bidrar till samhällets utveckling. En av prinsessan Madeleines viktiga roller är som hedersmedlem i Kungliga Vetenskapsakademin. Med sin solida utbildningsbakgrund och passion för kunskap bidrar hon till att främja forskning, innovation och vetenskaplig utveckling i Sverige. Dessutom är prinsessan Madeleine känd för sin entusiasm och outtröttliga engagemang för välgörenhet. Hennes främsta fokus inom välgörenhetsarbetet är att skydda barns rättigheter, bekämpa sexuella övergrepp och utnyttjande av barn. Prinsessan Madeleine grundade World Childhood Foundation, en ideell organisation som syftar till att skydda barn över hela världen från skada och säkerställa en ljus framtid för dem. Med beslutsamhet och outtröttliga ansträngningar har prinsessan Madeleine bidragit till att öka medvetenheten om vikten av att skydda barn. Hon deltar regelbundet i kampanjer, evenemang och seminarier för att främja barns rättigheter och uppmanar hela samhället att arbeta tillsammans för att skapa en trygg och hälsosam miljö för barns utveckling. Dessutom stöder prinsessan Madeleine aktivt andra organisationer och projekt som syftar till att förbättra livet för utsatta grupper i samhället. Hon är särskilt engagerad i att förbättra utbildningsmöjligheterna för fattiga barn, stödja kvinnor och barn som är offer för familjevåld samt främja jämlikhet och social integration. 4. Passion för konst och livsstil.
Förutom sina plikter som kunglig medlem är prinsessan Madeleine också känd för sin kärlek och passion för konst. Hon ägnar tid åt att uppskatta och skapa inom måleri och fotografi. Prinsessan Madeleines målningar och fotografiska verk visar inte bara hennes talang och utsökta estetiska öga utan förmedlar också djupa budskap om livet och människor. Förutom sin passion för konst älskar prinsessan Madeleine utomhusaktiviteter som ridning och skidåkning. Dessa intressen hjälper henne inte bara att upprätthålla sin hälsa och kondition utan visar också hennes äventyrliga anda, kärlek till frihet och anknytning till naturen. En sak som inte kan förbises när man talar om prinsessan Madeleine är hennes eleganta och sofistikerade modestil. Med en skarp estetisk känsla och förståelse för trender vet prinsessan Madeleine alltid hur man kombinerar kläder för att framhäva sin naturliga skönhet och charm. Hon har blivit en modeikon och inspirationskälla för många kvinnor över hela världen. 5. Inflytande och arv. Prinsessan Madeleine av Sverige är inte bara en framstående medlem av kungafamiljen utan också en mycket inflytelserik person i samhället. Med sin naturliga skönhet, skarpa intelligens och djupa medkänsla har hon vunnit folkets beundran och respekt både inom och utanför landet. Prinsessan Madeleines outtröttliga ansträngningar inom välgörenhet och skydd av barns rättigheter har inspirerat många. Hon har blivit en lysande förebild för omtanke, ansvar och altruism, vilket motiverar varje individ att agera för ett bättre samhälle. Dessutom har prinsessan Madeleines balanserade livsstil och positiva sätt att leva också blivit en inspirationskälla för många. Hon visar att oavsett vilken position man har kan man fortfarande leva sant mot sig själv, följa sina passioner och sprida positiva värderingar. Arvet som prinsessan Madeleine lämnar efter sig handlar inte bara om skönhet eller status utan också om medkänsla, empati och ansvarskänsla gentemot samhället. Hon har bidragit och fortsätter att bidra till att skapa ett mer civiliserat och humant samhälle där alla barn är älskade, omhändertagna och har möjlighet att utvecklas fullt ut. Prinsessan Madeleine av Sverige är verkligen ett exempel och en symbol för helhetlig skönhet i form av utseende, intelligens och personlighet. Hennes liv och karriär är ett bevis på harmonin mellan tradition och modernitet, mellan plikt och passion, mellan personliga intressen och engagemang för samhället. Med allt hon har gjort och fortsätter att göra, inte bara gör prinsessan Madeleine den svenska monarkin stolt utan inspirerar och sprider också positiva värderingar över hela världen. Hon kommer alltid att vara älskad, beundrad och en stolthet för det svenska folket och för alla i världen som håller henne kär. Sammanfattningsvis är prinsessan Madeleine Sverige förkroppsligandet av skönhet, intelligens och medkänsla. Hon har använt och fortsätter att använda sin position och sitt inflytande för att inspirera, främja positiva förändringar i samhället och bidra till att skapa en bättre värld. Berättelsen om prinsessan Madeleines liv och karriär kommer att leva vidare som en lysande förebild, en inspiration för många generationer som ett perfekt exempel på kombinationen av skönhet, talang och en ädel själ.